Alltså jag visste typ inte riktigt vad man gjorde på konfirmation. Eller så här, det var lite oklart vad det var för något för mig. Men alltså jag trodde inte att det var väldigt, alltså jag trodde det skulle vara lite mer alltså man tänker ju krist, alltså man tänker verkligen kristendomen som liksom Gud och så, att alltså det är verkligen är strikt eller vad man säger. Men jag tycker det är väldigt avslappnat typ, och ja. Men jag tänkte ju typ att en präst ska leva 100% efter Bibeln, och Bibeln är liksom så man ska leva. Men jag känner att de prästerna vi har varit med har liksom varit väldigt lugna typ. Alltså, inte så extrema. Nej, exakt. Jag tycker det är svårare att svara på den frågan. Jag vet inte riktigt vad man har för fördomar. Eller den som jag vet överhuvudtaget i samhället är att kyrkan, att man tror att vi tror på en farbe på ett moln. Och att Bibeln är en bok av sagor. Så att vi som, det är lite synd om oss som är kristna och troende, för att vi har inte riktigt förstått hur det egentligen ligger till. Och där då det naturvetenskapliga paradigmet, alltså naturvetenskapens sätt att beskriva världen, är det som är sanningen. Och det tycker jag också, jag älskar vetenskap. Men religionen svarar på andra frågor. Eller försöker formulera svar och formulera frågor kring mera varför kanske vi finns. Och jag tänker ofta då vad det är att vara människa. Och där kan ju inte naturvetenskapen alla gånger svara på de frågorna. Om jag ligger runt och har pengar till räkningarna, så är det kanske inte Darwin jag ligger och tänker på klockan 3 på natten.